Hej allesammans, idag gör vi en gammal goding på min kanal. Idag är det dyrt versus billigt. Det här är alltså en serie på min kanal, jag har flera sådana här tidigare. Det finns också en spellista, jag ska komma ihåg att lämna den här nere eller uppe i kortet. Men oavsett så är det här en goding där jag alltså försöker att göra så likt smink jag kan på båda mina sidor och använda dyrare och billigare smink på sidorna då. Och jag brukar alltid börja den här videon med att jag vill jättegärna att du går och lämnar en kommentar nu vilken sida du tror, bara av att titta på mig nu, inte spola, fuska någonting i videon, som är den dyra eller den billiga helt enkelt. Så lämna gärna en kommentar och gissa. Oavsett då, idag kommer vi testa saker som NARS, Wet n Wild, MAC, Makeup Store, vi kommer prata L'Oreal, Benefit, Make the Make, Marc Jacobs, massor. Så jag hoppas att ni är taggade på att se vilken utav de här sidorna som är den dyra och den billiga och varför. Det blev en hel del saker som jag gillade den dyrare på, men framförallt en hel del saker jag gillade den billigare för. Så, om ni inte har någonting emot oss så tänker jag att vi direkt hoppar in och jag kommer börja med ögonen. Okej, i dagens video så kommer vi börja med bryn och det är därför jag har zoomat in er lite grann. Och på den dyra sidan kommer jag att använda Benefit 24 hour brow setter, som är en genomskinlig gelé som gör att hårstråna sitter hela dagen och liksom kontrollerar dem helt enkelt. Och på motståndarsidan, alltså budgetvarianten, så kommer jag använda Indie Beauties Up Your Brow Game. Och den här är i färgen Nessa, som då är den genomskinliga. Benefit finns bara i genomskinlig. Det finns andra varianter som inte är genomskinliga, men båda dessa är alltså genomskinliga. Och jag kommer att borsta upp brynen och trycka upp dem lite, så att de blir lite mer busiga. Och det kommer jag göra då med motsvarande bryngelé på motsvarande sida. Båda dessa bryngeléer är två av mina favoriter, men det största skillnaden som jag märker på den är faktiskt borsten. Är, alltså på Indie Beauty så är den lättare att komma åt med för att den är mindre. Men på Benefits variant så är de här hårstråna som gjorde utav silikon, det gör helt enkelt så att det blir liksom enklare att borsta dem på plats, medan jag får jobba lite mer med Indie Beauty. Men oavsett så tycker jag att hållbarheten och hur de känns på bryna är väldigt lika varandra, och jag tycker väldigt mycket om dem. Så oavsett vad så kommer ni bli jättenöjda med ert köp. Jag tycker att de här är kanonbra. Låt oss gå vidare till ögonskuggor och det som jag personligen tycker är roligast i de här dyrt versus billigt. Och jag har redan primat mina ögonlock, jag ska fixa till primern här alldeles strax, men med P. Louise Base, och jag använder den i färgen 01. Paletterna som vi ska jämföra idag, den dyra sidan har jag, nu ska vi se här, ni kanske vill se framsidan. Det här är Boss Babe Dolly ifrån Buxom, och den har massa härliga rosa, röda, kalla toner, svinsöt. Jag ska hålla upp båda mot varandra, men den går mot Viva La Divas Rock the Ballet Eyeshadows, och den är så himla fin. Den har lite fler skuggor, men verkligen samma färgskala, så jag kan visa dem bredvid varandra. Så här ser de alltså ut, så det är lite liksom samma ton, även om de kan vara väldigt olika. Men det ska bli så kul att jämföra de här mot varandra. Jag börjar i alla fall från Buxom-paletten, använder färgen Trust Fund, som är en kall, ganska mörk lila. Och jag kommer att använda på den billigare sidan från Viva La Diva-paletten, kommer jag använda färgen som är lik i ton, som heter On Stage. Och den här kommer jag packa på yttre kanten utav ögat och lite inåt, eftersom vi ska göra ett half cut crease idag. Så packa på den till ytterkant, jag gör det med samma typ av pensel på båda. Det är en Hiccup Detailed Crease 118. Jag har packat på skuggorna likadant, och som ni ser så är den vänstra sidan, eller min vänstra, antar att det blir eran högra då, med Viva La Diva paletten är lite varmare. Men ärligt talat så har jag svårt att tro att det kommer bli någon jättestor skillnad när allt annat är på liksom. Sedan kommer jag gå in med en 711 ifrån Makeup Store, och jag kommer att gå in med färgen A List på Buxom-sidan, och jag kommer gå in med färgen Kiss Me på Viva La Diva-sidan. Jag kommer blända uppe över de här skuggorna så att det blir en väldigt fin gradient, alltså att det blir mörkare i botten och ljusare uppåt ju längre upp vi kommer. Och jag kommer använda som sagt samma pensel på båda, eller olika penslar men samma typ, och det är 711. Färgerna som ni ser är fortfarande lite varmare på den ena och kallare på den andra, men jag tycker att båda bländar
Jag måste dock säga, och Buxom, det här vet ni att jag tycker, Buxom är en av mina favoritformler på ögonskuggor. Den andra som heter Boss Babe Betty har jag ju pratat om oändligt mycket. Jag tycker verkligen att det är en av de bästa paletterna som finns. Det här är ju systerpaletten, så jag förväntar mig att den här är minst lika bra. Och det är den också, så jag gillar den verkligen. Men med det sagt så vet jag inte om jag tycker att det är så jättestor skillnad. Jag tycker att de är ungefär lika lätt att blanda, men jag tycker att slutresultatet blir ändå lite bättre på Buxom. Och då försöker jag att lägga ner ungefär lika mycket tid på skuggorna, så att det inte är så att jag kan sitta här och jobba jättemycket extra med en ena eller så, utan jag ger dem ungefär lika mycket tid. Och jag tycker att Buxom leder lite grann. Nu kommer jag att ta concealerna som jag sedan kommer att använda på ansiktet, och vi kommer prata om det i det steget, och skära ut ett half cut crease på båda ögonen. Och det gör jag då med den motsvarande, alltså high-end concealern på high-end sidan och vända. Ni förstår. Så, då har jag skärt ut cut creaset. Jag måste säga att jag alltså jag tycker att det är en ganska ordentlig skillnad, men jag tycker att det är en skillnad som ändå inte, jag tror att det skulle synas lite mindre faktiskt när jag liksom började blända allting. Men den här är ganska mycket kallare, ganska mycket mer blå i tonen på den lila. Men superfina. Okej, så på min high-end sida, alltså Buxom-paletten, så kommer jag att använda en skugga som heter On Ice. Och det är en superfin skugga. Jag kommer att applicera med två stycken olika 702 som vanligt. Och jag kommer att använda Dance You Off ifrån Viva La Diva-paletten. Så får vi se hur det känns. Här är första gången, vad jag skriker åt er, här är i alla fall första gången som jag märker en ganska tydlig skillnad. Buxom är jätteenkelt att applicera med en pensel, det är inga konstigheter, den bara sveper på mjukt utan några kladdigheter eller fläckigheter, medan Viva La Diva tyvärr inte är riktigt lika smooth liksom i applikationen. Och det tycker jag att jag märker på locken också, att den här är mycket mer pigmenterad och mycket, så även om skuggorna i sig är väldigt lika, och nu tycker jag att det är väldigt lite skillnad på de här ögonsminkningarna, för att de här skimrarna var så himla lika varandra. Och det var faktiskt så jag kom på det, för att jag hade båda de här skimrarna som alternativ till en annan look häromdagen och bara, they're so close. Men jag tycker att det är okej, men jag tycker inte att det är mer än okej. Så det är vad jag har att säga om paletterna, jag hoppas att det gav er lite insyn i det. Viva La Diva paletten har jag flera videor på kanalen, det är bara att söka, jag kan försöka och komma ihåg att länka här nere. Men Buxom har jag nog inte någon content här på kanalen, men på min Instagram går det att scrolla ner lite. Så är det med det. För en gång skulle idag så ska jag använda eyeliner, och min absoluta favorit 2019 är Benefits Roller Lash Eyeliner. Och min all time favorit någonsin är NYX Epic Ink Liner. Så idag tänkte jag att vi skulle sätta dem på prov och göra en vinge med båda. Och jag tror att jag gör en liten babyvinge på båda, för det behöver inte vara något överdrivet. Men så det här är två jätte favoriter hos mig, och vi ska se vilken jag tycker bäst om. Ärligt talat så tycker jag att båda är lika pigmenterade. Jag vet av erfarenhet, eftersom jag använt de här väldigt mycket, att de sitter väldigt bra på ögat båda två. Jag kan inte märka någon direkt skillnad. Antingen att den här är lite fulare för att jag är lite sämre på eyeliner på det här ögat. Men ärligt talat, jag kan typ inte, jag gillar de här lika mycket. Och då får ju faktiskt NYX vinna, precis som jag brukar säga när jag pratar om eyeliner, just för att den är mycket billigare än vad Roller Lashen är. Däremot måste jag säga att jag älskar verkligen Roller Lashen. Jag pratar om det, mina favorit, jag gjorde typ en YouTube-video som heter mina absoluta favoritprodukter 2019, någonting sånt. Och då är det den här som vinner eyeliner-kategorin. Och ja, jag gillar båda jättemycket, jag tycker att det är superbra eyeliner båda två, men tyvärr får NYX poängen eftersom den är billigare. Nu ska jag springa på mig ett par lösögonfransar och sen fortsätter vi med ansiktet. Så, fransar har jag tagit på Duff Lashes fransar, och det här är deras red carpet som jag absolut avgjorde, jag tycker att de är så himla fina. Men nu som sagt så zoomar vi ut lite grann och fortsätter med ansiktet. Först och främst så ska vi ha en primer i botten, och på den dyra sidan så kommer jag att använda Bare Minerals Good Hydrations, deras Silky Face Primer Hydrate. Och på den billiga sidan kommer jag använda Luminous Natural Glow Moisturizing Illuminating Primer. Jag är chockad över hur lika jag tycker att de här är, men ni ska få uppleva det in the flesh. De är i alla fall återfuktande båda två, men de är också ganska silikoniga, så det gör att de jämnar ut huden lite och gör huden mycket mer,
ja men slät helt enkelt, jämn och slät och får foundation att glida på helt utmärkt över det. Så jag kommer applicera båda med mina fingrar och se hur det känns helt enkelt. Jag tycker verkligen att de här sidorna känns mer eller mindre identiska. De ser också mer eller mindre identiska ut på huden. Allting är jättebra, så jag skulle definitivt föredra Lumine-varianten eftersom Bare Minerals är så pass mycket dyrare. Men båda är jättebra primers, så jag har använt båda en hel del. Och jag tycker som sagt att de applicerar extremt, extremt lika på huden. Så det enda stora skillnaden är att Lumines luktar lite mer förresten, om man tycker att det är jobbigt. Men som sagt, de jämnar ut och återfuktar huden och ger mig ett så härligt glow, inte ett highlighted glow, bara ett min hud mår väldigt bra glow, som Lumines heter, alltså natural glow. Så av Lumine och Bare Minerals så vinner Lumine. Nu ska vi gå vidare med foundation och jag kommer på min högra sida, eran vänstra då antar jag, använda NARS Sheer Glow. Det är alltså Sheer Glow Foundation, jag har den i färgen Mont Blanc. Och sedan kommer jag att köra den mot Wet n Wilds Photo Focus Foundation Dewy. Och den har jag i färgen Soft Ivory. Och de här är enligt mig, jag har inte testat dem bredvid varandra, det blev väldigt spännande. Men när jag applicerade Wet n Wilds första gången så tänkte jag direkt, oh shit, den här är så lik någonting. Och jag är ganska säker på att det är NARS som jag tror att den är lik. Och till dem så kommer jag att använda två stycken olika svampar. På den billiga sidan kommer jag att använda Makeup Stores svarta, som är min absoluta favorit. Förutom då det enda som kan tävla med den tycker jag, det är originalet Beauty Blender, som kostar dubbelt så mycket, därav att jag älskar Makeup Stores med. Men det är typ den enda skillnaden. Jag tycker till och med att Makeup Stores är något mjukare på ett bra sätt. Och då kommer jag alltså köra Beauty Blender på NARS sidan och Makeup Store på Wet n Wild sidan. Och jag kommer applicera det foundations då. Okej, ärligt talat, jag kan typ inte se någon skillnad. NARS är en av mina absoluta favoritfoundations. Det är helt klart det bästa produkten jag träffat, eller testat ifrån NARS i alla fall. Det är alltså Sheer Glow Foundation, jag älskar den här. Men det här har verkligen blivit en ny favorit hos mig väldigt, väldigt snabbt. Jag ska titta lite närmare och se om jag kan se någon skillnad. Jag tycker att de har samma glow. Alltså återigen samma sak som jag pratade om i Wet n Wild-videon. Så är det ju liksom, det är ett ganska naturligt glow, det är inget superglow. Varför tycker jag att jag har lite hårstrå här? Eller så här hårstrås linjer, så, jag tror att jag drog lite det sista jag gjorde. Nej men jag tycker att de är väldigt väldigt lika, de har liksom en liten glow. Men liksom inget överdrivet, jag tycker att de har ungefär samma täckning, alltså hög medium till en full täckning, inte riktigt en full liksom, utan mer en hög medium liksom, om ni förstår. Men jag gillar den verkligen, jag tycker att båda ser jättefina ut, färgen är också väldigt väldigt likt. Så då vet ni att om ni har Mont Blanc i NARS Sheer Glow så funkar Soft Ivory alldeles utmärkt ifrån Wet n Wild. Vi fortsätter med concealer och jag har redan använt dem på ögonen och jag märker en liten skillnad, jag kommer prata om dem sen. På min dyra sida kommer jag använda Huda Beauty's The Overachiever Concealer. Och på min billiga sida kommer jag använda min nyfunna kärlek Lumines Long Wear Blur Concealer. Och i Huda Beauty har jag färgen Meringue, jag vet inte riktigt hur man säger det här, 041 i alla fall. Och i Lumine har jag Light. Väldigt oavancerat, jag tror att färgerna kommer vara helt okej bra gentemot varandra, ärligt talat så brukar det sällan spela någon roll när det väl allting är på. Men de är kanonbra, älskar båda de här concealerna jättemycket. Jag vet inte om jag tycker att de är jättelika, det återstår att se. Men jag har gillat dem jättemycket i alla fall. Så jag kommer att köra Huda Beauty med Beauty Blender svampen och Lumine med Essence, eller med Makeup Store svampen. Okej, de var så lika faktiskt som jag trodde. För det första så vet jag att de har väldigt liknande finish. Men båda har ärligt talat, förutom färgen då, de var inte exakt likadan, men väldigt lik. Förutom Lumine ser lite ljusare vill jag säga än vad Huda Beauty är. Men jag tycker att Huda Beauty har bara ett gram mer liksom pigment i sig. Men båda var lika lätta att brända ut, ligger lika fint. I really like both of them, they are really good. I like them a lot. Vi kommer sätta det här och på den dyra sidan kommer jag att använda By Terrace Hyaluronic Tinted Hydra Powder och jag har den i Rosy Light. Och på den billiga sidan kommer jag använda Essence, deras Loose Fixing Powder med Instant Blur Effect i 10 Light. Och de är lite annorlunda i färgen, men man ska bara ta en jätteliten, eller en väldigt icke-kompakt pensel och ta jättelite puder och sätta under ögonen. Så det är precis
vad jag kommer göra. Så jag kommer alltså använda Byteria på den dyra och Essence på det billiga. Och nu är det verkligen Battle of the Bastards. Nu ska vi se vad som verkligen är värd pengarna, hörni. Ärligt though, jag märker typ ingen skillnad på vilket utav sidorna. Gud, jag gillar bo... Åh, vad svårt. Okej, okay. Jag gillar nog faktiskt Byteria lite mer. För att den ser lite mer smooth ut. Det gör den faktiskt inte på Essence-sidan. Med det sagt så är Essence en kanon. Men jag måste säga att Byteria ser bara lite mer smooth ut. Och är lite mer, jag vet inte vad jag ska säga, alltså, airbrushed typ, eller vad man ska säga. Men det ser bra ut ändå, tycker jag. Jag ska gå och göra klart ögonen, för att det är ju ingenting mer där vi behöver prata om. Och sedan fortsätter vi med rouge, highlighter etc. Okej, så då går vi vidare till bronzer och vi ska utmana min absoluta favoritbronzer på hela denna jord. Det här är Marc Jacobs Omega Bronze i Tantastic. Nej, jo Tantastic, gud, de har två så lika namn. Det här är ju min absoluta favoritbronzer av all time. Om jag bara får välja en enda i hela världen så är det den här. Inte bara det att den är enorm, utan den har också en perfekt färg, vilken jag verkligen älskar. Och den ska idag utmanas utav Make the Makes Vitamin C Soft Compact Bronzer. Och det här är då i SP1. Och det här har ju blivit en ny favorit hos mig efter att jag testade Make the Make igen. Och ja, vad ska man säga, jag ser verkligen mycket fram emot att applicera de här. Och jag kommer applicera med en pensel ifrån Make the Make faktiskt. Jag har två stycken, så jag kommer använda olika på varje givetvis. Och det är en deras bronzbrush som är helt fenomenalt bra. Okej, de är onekligen ganska lika. De applicerar lite olika, men överlag så tycker jag mycket om dem. Men Marc Jacobsen är fortfarande lite bättre. Färgen är väldigt lik när den väl är på. Jag tycker att Make the Makes är något mer pigmenterad. Så den är något, vad ska man säga, lättare att få ojämn, för att det blir liksom opigmenterat. Eller ja, det blir mer pigmenterat på olika delar liksom. Jag tycker att Marc Jacobs vinner, men ärligt talat så är det marginellt alltså. Så att, I do not know alltså vem som vinner, nu slänger jag lite saker på golvet. Men spontant så tycker jag jättemycket om båda. Och jag tror ändå att jag måste säga Marc Jacobs, för det är ju min holy grail. Efter bronzer så kör vi alltid lite rouge. Och på den dyra sidan kommer jag att använda Kaja Cosmetics deras face palette i Sassy. Och det är alltså det här rouget jag då kommer använda. Och mot den så ska vi köra Wet n Wilds Pearlescent Pink rouge. Nu ska vi se här om jag bara kan få upp den. But I got nails. Så här ser den alltså ut, och den kommer då att gå emot face, oh, gud vad svårt att hålla upp så här. Face palette i Sassy då, rouge. Jag tror den heter bara blush. Så de kommer jag köra mot, och jag kommer använda samma pensel ifrån Luxy, eller samma fast ändå lika, ni förstår. Och det här är då en Luxy 522. Som ni ser är färgerna väldigt lika, och ärligt talat så tycker jag bäst om Wet n Wild. Jag har pratat om det här innan, att jag tycker definitivt inte illa om Kaja Cosmetics paletten, inte alls faktiskt. Men rougen är för pigmenterade, och det har jag hört att fler tycker. Så de blir väldigt enkelt fläckiga, vilket jag tycker är synd, för att kontorfärgerna i den här är faktiskt riktigt fin, och highlighten är jättefin. Så det tycker jag är lite synd, men båda sidorna är jättefina. Jag tycker inte illa om rouget ifrån Kaja. Jag tycker bara bättre om Wet n Wild, och den kostar inte många kronor kan jag säga. På highlightersidan så känns det som att jag har använt de här mot varandra förut, men det spelar ingen roll, då får det vara så. Jag kommer använda på den dyra sidan Benefits Cookie, och på den billiga sidan kommer jag att använda Indie Beauties highlighter i Selena. Två av mina absoluta favorithighlighters, de är inte identiska men väldigt lika. Så ni ska få se hur de applicerar, och jag älskar båda de här jättemycket. Cookie är wow, bland det bättre Benefit har släppt på många år. Ser ni någon större skillnad? Alltså det är möjligtvis alltså att Cookie är lite mer blinding. Men alltså typ, alltså jag tror typ inte att man kan se det. Ärligt talat, det är så fina highlighters. Här får ni en kanon highlighter oavsett vilken ni väljer. Båda de här är helt fantastiska, de är högt upp på mina favorit highlighters. And I really love them.
Lite settingspray ska vi ha, och här blir det alltid svårt att använda eller att göra någon typ av halva ansikte, men jag ska försöka. På den dyra sidan kommer jag att använda Fix Plus nya, eller Max Fix Plus nya Magic Radiance mot Shake and Glow ifrån L'Oreal. Båda är alltså glycerinbaserade sprayer med oljor i sig som ska vara lite mer flötiga på huden. Så jag kommer försöka spraya på halva sidorna, och jag kommer inte vara speciellt försiktig, och så får ni se om jag tycker det är lika. Nu är jag fortfarande blöt på ansiktet, men det jag kan säga är, angående misten, så tycker jag att Fix Plus misten är, om inte den bästa på marknaden, så en av de bästa. Men L'Oreal är också jättebra. Det blir en väldigt fin mist, vilket jag tycker om. Och det är också väldigt viktigt när de är lite så här flötiga, för att annars så kommer det lägga sig lite i oljefläckar, ärligt talat. Men här måste jag nog säga att det också är jämnt. Jag gillar verkligen den här från L'Oreal, men ärligt talat, jag har blivit så kär i den här Fix Plusen. Man blir så härligt dewy av den. Åh, jag vet inte. Jättesvårt att säga. Vad tycker ni? Ser ni någon speciell skillnad på sidorna? Jag vet inte om jag gör det, ärligt talat. I like them both a lot. Jag brukar inte göra en delad grej på läpparna för att det är bara jobbigt, men jag tänkte i alla fall att jag skulle visa er. Sen kommer jag använda det billiga alternativet, och det är helt enkelt för att Makeup Store har släppt nya läppglans. Och det här är två av mina favoritfärger. Jag har några till. Det här är alltså Nordic Light Glaze, och det är Frost och Ice. De är alltså nästan genomskinliga, och den ena har guldspeckel i sig, och den andra har mer rosa guld, eller rosé guldspeckel i sig. Och jag har insett, som älskar, det här är mina absoluta favoritläppglans just nu. Det är Dazzle Glass och Lip Glass ifrån MAC Cosmetics. Och jag, när jag testade de här igår, så insåg jag hur extremt lika dessa är. Men Makeup Stores kostar billigare, och jag måste säga att jag nästan tycker bättre om Makeup Stores. Och då har jag gillat Makeup Stores gamla. Den finns ju inte kvar, de finns fortfarande kvar i butiken, de har utgått, som heter Spectacular Lip Gloss i Enchanted. Den har ju varit min, gud vad bra den är. Jag har några extra backups, men alltså de här är så bra från MAC, och jag älskar de här. Så idag kommer jag att ta på mig den som heter Ice. Det bästa med Makeup Stores glans tycker jag är att de är ganska tjocka, så de rinner inte, och de är inte speciellt kladdiga för att vara ett läppglans, vilket jag verkligen tycker om. Och jag tycker att de är, håller väldigt väldigt bra på läpparna. Det är därför jag valde att använda dem just idag. Men så här ser det ut, jag ska fixa till håret lite och sen wrappar vi upp. Så det här var alltså slutet på den här videon. Vilken sida tycker ni blev bäst nu då? Jag vet att ni redan har gissat nere i kommentarsfältet vilken sida ni tror var det dyra och vilken som ni tror var den billiga. Men glöm inte bort att även skriva en kommentar nu vilken sida som hade flest vinnande produkter. Alltså vilken sida tyckte ni hade bäst produkter enligt er när ni tittade på den här videon. Tack så jättemycket för att du tittade på den här videon. Glöm inte bort att du jättegärna får prenumerera innan du går härifrån. Så syns vi igen i min nästa video.